Hej på dig! Nu! Mitt i brobyggandet. En överraskningsinspelning. Ja, då, jag gillar såna. Ja, det var lite trevligt faktiskt. Då ska jag ringa hunden bara. Ja. Säger vi 25 eller? Det blir bra, för vi brukar aldrig kunna avsluta ordentligt. Nej, precis. 25 minuter ringer. Då ringer hunden som är levande och inte på, som på extra kanalen där en zombiehund. Alltså en zombiehund där? Ja, den ringde ju en gång under Farming Simulator och då blev figgen så sur så han sköt ihjäl den med shotgun. Aha. Mm? Otäckt. Ja, det var en otäck historia som jag totalt missat. Ja, men det är sånt som händer. Vi håller på att göra en liten room job här på... Ja, exakt. Men jag tror du har gjort rätt. Du ska ut en. Ja, här alltså. Ja. Ja. Jag byter ut lite glas. Ser rätt ut och sen är upp där precis. Ska vi se så att jag har... Jag blir så förvirrad. Ja, så förvånad blir du. Så blir jag, exakt. Och sen tre ut där, ja. En, två... Nej, ja, en. Där. Så! Så var det, va? Så är det, exakt så. Och sen ut där. Mm, nu fan jag... Ja, du är kunglig på det här. Och sen ska det vara fyra stycken där. Så den som du står på nu ska det vara en på och sen tre ut. Här alltså? Ja, och så tre ut. Ska du? Ja! Jaha, okej. Okay. Antar jag att det är rätt. Mm. Hur så, var det så där så, ut? Jajamän, och sen sista där. Så, nu. Var det så där? Nu är det korrekt. Det ser ju så bra ut, Softis. Ja, jag ska plocka lite glas här, så måste jag också titta. Mm. Samla upp lite glas som ligger här och där. Vi ska inte ha någon sorts ram till ingången här sen också då? Jo, det skulle jag gärna vilja ha. Faktiskt. Men kanske vi kan göra med sådana vi kapar med såg. Mm. Guld! Ja, men det där tror jag kan bli bra. Ja, vi ser det... Jo, det ser. Det ser ut. Nu ska jag titta här. Det är bra att det ser ut i alla fall. Jo, det tycker jag också. För jag gillar när det ser ut. Mm. Och så. Men jag har såna uppkapade redan. Du ska inte fråga ifall det är någonting jag har i handen eller ifall jag bara glad att se dig. Har du någonting i handen eller är du bara glad att se mig? Ja, men du vet, det här är en sån här power tool. Okej. Okay. Nej. Den ska man tydligen kunna gräva med och skjuta med. Ja, fast det kan men, du inte. Nej, jag behöver en Power Armor Tinker Table. För att kunna ladda upp Power den. Armor, vänta. Power Armor Tinker Table. Power Armor. Där, ja. Och då, det är den du skulle ha emerald till. Ja, exakt. Då behöver vi en emerald och sen lite lappis och skit där. Och så bygger vi en sån. Och då kan vi börja jobba med den. Den ser skitcool ut. Ja! Vad drivs den av? Det har jag ingen aning om faktiskt. Ifall den drivs av den någonting. Ja. Det är inte säkert att den gör den. Det kan ju typ att du plockar ihop. Är det klart? Ja, det var det. Allt glas är redan klart. Nej, men ser man på. Ja, utom en här som jag glömde lägga kol i. Eller? Ja. Okej. Okay. Nej, men du la aldrig någon kol i undre raden här. Nej, men jag ville ju inte det. Okej. Okay. Ja, men då. Glass. Vad heter det? Glass viewer. Det är järn och glas. Så ja. Då tar jag en stack järn här. Men här får du... Här får jag levande glader. Mm. Vi borde göra en sån här... table. Ja, project table. Ja. Table. Det ska jag göra. Den kista, sten och massa trä och workbench. Ja. Kista har vi där. En workbench har vi där. Tar vi massa tre. Jag har fixat. Ja. Nu tömmer jag alla ugnar på kol och allting här så. Mm-hmm. Kan man dela upp det? Broderligt. Ja, det tycker jag låter bra. Jag gillar ju bröder. Oj, nu åskar det här. Alltså, du gör det? Ja, synd. Jag är ingen broder, men det är ju faktiskt. Ja. Nej, okej. Okay. Ja. Mm. Du har ingen bror. Nej, ja. Kan inte komma ihåg allting. Nej! Nej! Sten. Och Stanley. Ja, vi har 10 kobbel. Räcker ja. Det? Ja, jag tänkte bara hitta ett ledigt ställe och... Vad fan, får vi ta en jävla... Så. Nej, vi har mer kobbel än så. Vart då? I en kiska. Jaha. Mm. Och jäklar, en, två stackar plus en. Ja, du vet. Och 17 i en annan. Det vet du, Sture. Ja, det vet jag. Mm.
Jag tror jag sa det till tanten igår. Det vet du, Sture. Ja, hon bara, vadå Sture? Och så skulle jag fråga om någonting häromdagen. Jag bara, kan jag inte få en liten R? Nej, jag fattar ingenting. Vad sa du? Jag bara, och sen sa jag något helt annat. Ja, en runar. Ja, en liten runar. Det går inte att skoja med henne om våra internskämt. Hon fattar ingenting. Det här trädet, det funkar inte. Det är trasigt. Är det rubberwood eller? Ja. För det har aldrig kommit någonting ut den här. Ska bara kolla. Ja, det, den funkar liksom inte. Men hugg ner den och plantera nya saplings. Ja, skitträd. Du får väl ut rubber av logsen, får du inte det? Det vet jag faktiskt inte. Nu sätter jag lite skit överallt här. Vi kan titta. Ja. Vi har ju 6 stycken där inne. Jag ska plantera lite mer träd här borta. Mm. Åh, här är ett halvt träd. UFO. Oj, vad har jag gjort? Hugg ett halvt träd. Ett halvt träd här. Jag vet inte vart du är. Aj. Där ser jag dig, ja. Aha. Mm. Vart då? Där var jag huggit ner dem. Det satt 2 bitar kvar här. Jaha. Nej, men du vet att det här funkar inte heller. Nej, men du vet att det är inte så mycket. UFO har börjat nörda Feed the Beast lite grann, och jag har börjat nörda Cube World. Ja, alltså nej, jag nördar inte Feed the Beast. Jag har varit inne här någon gång när Valpskirt har varit här. Ja, ja just det. Och vi snackar lite och så. Blir vi bästa vänner och polers, och nu är vi blodsbröder och häller blod på varandra. Ja. Mm. Och dyrka satan ihop på sådär. Björnbröder finns en film som heter, va? Ja, just det. Mm, den har jag inte sett. Det är typ en människa som blir björn, eller hur det är? Jaha, jag trodde det var honom som, vad heter de? Björnligan. Ja, det kan du, tror jag. Hur fan var det man klickar in alltihop? Det har jag glömt. Nej, vänta, jag brukar bara klicka. Ja, men det går ju att klicka på en, så får ju allting in av samma sort. Slut! Där är du, det här får oj. Glass viewer. Oh, yeah. Det var väl skift, klick. Nej, det är inget. Jo, man kanske gjorde så. Jag måste testa här. För jag fick en tank av det här. Ja, jag råkade göra en. Ja. Häll någonting i den. Jag kan kissa i den. Ja, kan vi inte hälla mjölk någonting i den då? Jo. Åh, det hinkar. Kan du göra en dörr? Ja. Just det, ta med dig en kobbel, för det ska sitta en kobbel i dörrhålsgolvet där. Vi satt ju gravel istället, och kobben tog slut. Kobbel och en dörr. Mm. Coming up, baby. Kommer upp, bebis. Mm. Slå mig, bebis, en gång till. När är Britney Spears som får stryk. Ja, just det. Och bebis här. Får hon stryk? Ja, hon vill bli slagen. Ja. Då får man väl stryk, tror jag. Ja. Jag tror det är definitionen av stryka och bli slagen. Ja, jag tror det. Ja, om det inte typ stryk i... Stryktipset kanske? Ja, eller stryk i poker. Just det. Sampling! Eller att någon vill bli strykt. Strykt med strykjärn? Nej, jag tänkte typ, kan du stryka mig? Mhm. Med hårs. Just typ det. Som att bli klappad. Mm. Men... Åh, vad i helskotta! Nej, men du ska... Det är lite hårdare ord för att använda. Ja. Då funkar det. Nu tänkte jag svära, men så kom jag på att jag inte orkar klippa bort. Det behöver du inte göra. Jag tänkte vara jättegrov. Ja, men jaha. Okej. Okay. Ja, för satans hus, det kan du ju säga. Ja, det här var nog helt annorlunda. Det var lite grövre. Ja, mycket. Okej, okay, mycket grövre. Ja, jag tänkte jag vill inte vara för grov. Sa flickan. Mm. Sa pojken kanske var där. Pojken? Ja, just det. Vad gör du? Jag sätter ut rubber tri. Ah. Nu ska du få din dörr, din gamle babian. Mm. Och en kobbel. Ja, precis. En dörr. Ska vi säga här. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Spränga fel. Ja, jag ser dig. Mm. Det ser ut som du glider där borta. Ja, just det.
Jag har ju ett nytt smeknamn mot dig här. Mhm. Var kommer det ifrån? Vi pratade med Kims mamma. Okej. Okay. Då kom vi in på det här med Dual Gaming och sådär. Och hon kommer inte riktigt ihåg vad du heter. Ja. Så ni brukar prata om mig? Ja, vi orerar om dig, ja. Ja. Nej, men hon har ju sett något avsnitt så här, för att Kim har ju visat och så då. Ja. Snuttis får du heta nu. Vadå, säger hon då? Nej, hon råkar säga det idag, för hon kommer inte ihåg att du heter Softis. Hon visste att det var något liknande. Och då sa hon Snuttis. Så... Åh oh, nej. Ja, det här är farligt för din karriär. Ja, jag vet det. Snuttis. Jag vet, vart fan vill du ha dörren, Snuttis? Jag är i dörrhålet. Okej. Vart vill du ha koppen då? Under dörren. Ja, just det. Åh, nej. Nej, det var inte hemskt. Gräv jag ner. Gör det. Fan, det blir snyggt med sån här kant runt. Det blir svart kant runt. Ja, nu så. Jaha, du har grävt ner det. Jag ser inte vart. Nej, jag drog något gammalt över mig. Vart fan tog du vägen? Kommer du upp här snart som en mulva? Där var du! ska vi byta hela ramen eller ska vi ta en sån här tunna? I en tunna? En tunna. Vad menar du? Runt dörren. Jaha! Jag hade ju några sådana cover strip på mig. Mm, som jag kastade på dig. Testa ju här. Ta och testa lite. Det syns inte. Nej. Det ser lite fint ut, va? Eller? Fast härifrån syns det nästan inte. Nej. Nej, jag skulle gärna ha guld. Kan vi prova att göra så här en gång? Bara för att det ska synas på lite avstånd. Har du kött och så, eller behöver du? Jag har två. Ja, då ska du få lite kött av mig här. Jag gillar inte liggande logs. Jag tycker inte det är fint. Nej, inte jag heller. Även fast jag vet att det... För så där ser det ju inte ut om du faktiskt bygger ett dörrhål med stockar. Nej, då ligger de nere. Ja, där uppe. Det är mer som vi gjorde när vi skulle visa 1.3 uppdateringen, att man kan lägga som ett träd som ligger ner. Ja, precis, då funkar det ju. Eller typ ett gren på ett träd, då skulle jag inte göra dem sådär. Men typ på hus, då jag tycker de blir mörkare när de är på sidan. Ja. Jag vet inte om jag inbillar mig. Har du tänkt på att jag har en lila rock idag förresten? Ja, du har en lila rock på dig. Ja, den är jättefin. Den har jag forskat fram. Ska jag ta från din döda grupp här? Så kan ja, aaaah! Jag har... Du kan förlåna den om du vill. Okej. Okay. Jag har börjat smygforska lite. Vad gör den här då? Är det armor eller? Det gör inte ett skit. Ja, men den har väl lite armor på sig, tror jag. Typ en plupp kanske. En och en halv? Jaha. Ja, det var bra då. Alltså, det var inte illa. Behöver en hjälm snart, känner jag. Den är lite mörkare, den liggande. De mörka sträckorna är mörkare. Är de? Det är samma textur. Mm. Men de här mörka är mörkare än vad de är på den stående mörka. Nej. Jo. Nej. Och det är liksom, det är högre kontrast på den där, för det ljusa är ljusare och det mörka är mörkare. Jag tror du har inbillat dig någonting. Ja, nej. Nu tar jag bort den här. För att det är samma textur, det är bara att de har vänt den. De har inte gjort någon ändring på den. Jo, jag tror det. Ja, du tror det. Ja, men konspirationssoftis är tillbaka. Nej, men snuttis menar jag. Ja. Då ska vi alltså göra likadant på andra sidan där, ja. Jag har ju faktiskt massa oakwood på mig. Det har du. Så när du skulle säger kunna massa så betyder det... 44. Ja, jag har 18. Mm, vill du ha några? 18. 18 vill jag ha. Du får det. Du har 23. Och jag har 39. Det blir jämnt. Ja, det blir jämnt och bra. Ja. Har du glas? Nej. Det har jag. En, två... Här ska du få glas! Tack så mycket! Allt för vänligt. Ja, det var det. Får hit det. Ja, okej. Där. Och sen ska vi upp 3 steg. 1, 2, 3. Är du där också? Ja. Och sen ska vi en
10... Nej! Vad är det? Vad händer? Nej, jag råkar sätta en åt sidan. Precis. Aha. Som du. Va? Nej, jag har inte gjort något. Nej, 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 just det. Nej, nej, nej. Jag ska se. Kom här. Ja. Placera. Och så. Ska vi se. Vart det... Oj, nu. Öga toner ur din orar här. Ja. Sånt här jag gör bäst. Mm. Ska vi se. Är jag på... Den är jag på. Då ska vi alltså ut... Upp och tre åt sidan. Så en. Och så två, tre säger vi. Så. Jag hoppas att det här blir rätt nu. Ja, jag hoppas också att jag gör någorlunda rätt. Den. Jag tror att det. Ja, men det har det här. Jag tror att det blir fint. Så vi ser här, där är jag på. Den går upp. Nej! Den går upp och den går ner. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit. Den startar på ett kick till en makulös. Makulös, man icke! Nu ska vi se, nu är vi... Där, ja. Hur många är det där? Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tror jag. Jag har nog gjort det. Hör du min fina räkning där? 1, 2, 7 1, 2, 7 tror jag. Ja, precis. Går ut 3 där och sen ska du upp en. 1, 2, 3, 4, 5 Ska du ut så. 6 Ska du upp så. 7 Och sen ska du ut här, ja, precis. Och sen där ska vara nog vara en sån, tror jag. Nej! Nej! Oh, jävlar! Shit, vilken noob. Ja, du har ju mer. Så, nu ska vi se. Är det, hur många är det här uppe? Det ska ut en till här, va? Va? Nej, det ska jag inte alls. Nej, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är 7. Ja, oh, nice! 24, det är mitten. Ja, nej, men det var... Nu ska jag gå ner och inspektera här. Hade du... Nej, du hade ingen trä, va? Nej, tog slut precis där. Ja, precis där tog slut. Det ser fan bra ut det här, alltså, softis. Det är ju så... Ja... Jo. Ja. Det är inget galet. Nej, det ser bra ut. Ja. Så det är inget galet. Det är kär och galen, är det? Kär och galen, det blink blong! Klockor börjar ringa. Ja, just det. Så gick det, ja. Nu kommer du här då. Hej. Ska vi... Ska vi fylla i det här då? Ja! Se hur det ser ut. Jajamensan! Ja, det blir roligt! Det ser roligt att fylla i! Kan vi verkligen vara han... Vad heter han? Jörgen Lans. Va? Nej, vilse i min egen trädgård. Jaha! Vilse i min egen trädgård. Vad heter han? Han heter... Jag vet inte. Ja, Fråga Bertil. Ja, Fråga Bertil heter han, just det. Han heter Fråga Bertil. Ja, han heter det. Hej, Fråga Bertil. Bertil. My name is Bertil. Fråga Bertil. Och hur ska vi göra här då? Ja, nu gjorde vi samtidigt. Jaha. Och sjöpp! Det var hårt det gick att fylla igen där. Det ser bra ut. Ja, men då har vi ju för fan båda väggarna klara ju. Ja, nu bara de andra. Ja. Det där är ju väggar, det här är ju mer tak blir det väl. Mm. Jag har 14 logs, jag vill gärna ha en rand. Ja, jag tänkte på det också. Någon rand, typ här, vattnet går här. Vattnet har gått... För det är väl typ mitten på hela skiten. Om man sätter en till båge här i mitten, om man säger. Nej, det här är i mitten. Ja, men här. Den här raden här. Vad säger jag? Ja. Ja, du tänkte där. Jag tänkte så här. Ja, nu hade vi inga ord för att tänka. Det skulle vi ju fått till det här avsnittet. Men det var ingen som visste vad det hette. Nej, jag såg det. Så det tänkte jag. Jaha. På den ledden. Jaha. Typ någonting. Jaha, över hela skiten. Ja. Ah, nej, ja. Bara den där. Biten där. Ingen ja, mer. Men självklart snuttig ska vi göra så. Snoppis. Nej. Nej, så får jag inte heta. Eller jag. Ska jag hämta mer trä eller har du? Nej, jag har 14. Mm.
Men jag vet inte exakt vart den ska vara, men jag tror att det blir bra där kanske, eventuellt helt sonika och så. Jag litar på din hjärnsubstans. Ja, det ska du inte. Mm. Mm. Det ska du inte. Mm. Det ska jag inte, nej. Det ska du inte. Mm. Mm. har ni hört det senaste rösten? Att, ska vi se, skolan stängs och eleverna gråter. Okej. Okay. Chocktillstånd. Nu, eleverna på Lundsberg är i chocktillstånd. Det är gråt och skrik och de ringer febrilt till sina mobiler, säger en reporter på plats till NVT. Mm-hmm. Mm, de har beslutat att stänga ner riksinternatskolan Lundsberg med omedelbar verkan. Och det innebär att 200 elever måste hitta nya skolplatser. Och det får de göra via sina hemkommuner som är skyldiga att erbjuda plats. Och vad tycker vi om det här på DDG? Mm. Ja, vi tycker ju att det är skamligt. Ja, det är skamligt av skolan att stänga ner. Ja. Barnen behöver sina böcker och sitt kaffe. Ja, för jag menar, vill man läsa om religion och kunna religion. Och religion, det har man ju alltid nytta av ute i arbetslivet, till exempel. Ja. Jag har väldigt ofta nytta av att veta när hinduismen startades och grundades och så vidare. Mm. Så vidare. Absolut, jag håller med. Ja, och som kemi. Jag måste få veta vilka kemiska blandningar som sprängs och inte sprängs. Det måste jag veta när jag ska dela ut post på lördag morgnar. Det är ju bra research när man kollar på Breaking Bad till exempel och veta lite om kemi. Mm. För det vet jag inte vad det är, men det behöver man säkert veta. Ah, okej. Okay. Ja. Så skola, det måste man gå i. Mm. Och de kan inte bara stänga ner en skola sådär helt. Nej, det är vad vi tycker om på DDG, om just den nyheten. And that's what grinds my gears. Åh, nu, ja, exakt. Nu har vi fått lämna lite nyhetsinslag här på DDG. Ja, det gillar jag. Mm. Kanske kommer fler i framtiden. Jag gillar det, va? Aj! 7 breakfast och mat på dig. Ja. Kan jag få hugga sönder den här kistan som står där utanför? Självklart. Ja, tack. Finns ingen... Jo, där låg det kol. Rubber! Oj. Vad ska du göra? Nej, jag skulle odla rubber, höll på att säga. Jag ska smälta rubber. Fixar du mer glas då för mitt? Jag har 2 stackar. Ja, det räcker ju inte någonstans. Då fixar jag mer. I princip. Behöver mer jörn. Jörn? Mm. Ja, det lär vi behöva. Glas. Mm. Sånt bra glas. Ja. Bra, sånt dåligt glas som är fint. Stack, 2 stack, 3 stack. Hur ser det här ut? 4 stack, 5 stack. En nasseskjorta. Gick till torget. En nasseskjorta. Svalt det jävla. Nej, nu blev det fel. Nej, så där kan det inte vara. Nej. Nej. Huh. Och sen... Då undrar du onkel David. Ja. Hur många fingrar står upp, eller vad säger jag? Hur många nasseskjortor som står hemma? Under bak. Hur många fingrar står upp? Vad är det? Det är när man trycker in fingrarna på ryggen och så ska man gissa hur många fingrar som står upp. Ska man trycka in fingrarna på ryggen? Man börjar med 5 fingrar så kör man så här. Buller i bak. Hur många horn står upp? Och då har man fingrarna i ryggen. Ja, exakt. I ryggen har man dem. Ja, man trycker in dem i ryggen. Ja. Mm. Okej. Okay. Nu har jag slut på 3 också. Mm, det har inte jag med mig. Mm. Och flytta på de här fröna som du smidigt nog la på golvet där. Ja, jag tänkte jag lägger dem där smidigt nog. Har du en yxa? För min är trasig. Ja. Kan jag få låna? Du kan få låna min ifall du är snäll. Den är blå. Ja, det var inte min. Den var en helt annan färg. Den var röd. Till exempel röd. Var den till exempel. Nasskorta. För om vi får dit den där... Lilla sträcket där. Jag vet att det här växthuset är väldigt likt den vi har på Let's Playen. Jaja. Men ett växthus är ju alltid ett växthus. Ja, som man brukar säga i Danmark. Liksom risotto är alltid risotto. Var kommer det ifrån egentligen? Solsidan. Jaha. Det är därför inte du har hört det. Ja, exakt. Men jag får inte tag på, det måste vara typ inne i. Han, en av dem, han står så här och gör sig till och ska göra, de försöker bräcka varandra med middagar. Mm. Och så gör han så här jättefin risotto. Så här superavancerad. Och så kommer de hem och äter det här. Och sen frågar de om de tyckte det var gott. Och han sa ja, risotto är alltid risotto.
Ja. Och så var det jättediskussion om det. Vadå risotto? Alltid risotto. Här har jag stått och lagat mat och bla bla bla. Så därför tycker jag det är kul att säga risotto, alltid risotto! För det är ju ingenting annat, så att säga. Nej. Och Solsidan är ett bra program. Nej. Det är extremt bra. Sveriges bästa humorprogram. Nej. Jo. Nej. Det är inte Ronny och Ragge. Jo! Jag måste tyvärr säga nej. Svull och grisar vidare. Ja, nja. No. Fast nej. Den är bra. Åh! Oh. Men hej! Är du här? Han ringde nu och sa... Uff, sa han. Det är folk som frågar oss vad hunden heter. Ja, vad heter den? Den heter hunden. Heter ja, den, visst gör den det? För vi skriker jämt hunden åt den. Så att ja. Den... Du säger att man ropar på någon kompis. Bara tjena människan, säger man inte. Nej. Ja, nej, om man inte säger jämanin. Då, om det är man så. Ja. Tja kvinnen kan man säga också. Ja, fast låter bara dumt. Ja, det gör det. Du hade glas, va? Mhm. Du gjorde väl med det med... Aha. Så sa det hette. Ja, just det. Det sa jag inte. Jo. Nu ska du få glas. Vart är du, din gamla pajsare? Jag gömmer mig. Är du under marken nu igen? Har du druckit bärs nu igen, din gamla bäver? Ja, jag har faktiskt gjort det. Det har du gjort. Ja. Men det är inte därför jag gömmer mig. ja. Alltså, jag har glas till dig, men du vill inte vara här och... Nej, där står du! Här får du. Så jag hukar mig. Oh, jäklar. Du kan ju få ta några. Ja, men hunden ringde. Ja, vi kan... Vi säger så att vi sätter dit där. Bara sådär. Ja. Titta lite. Ja, ja. Vi ser lite progress. Ja, ja. Okej, nu gick ut från fel. Jaha! Va? Nej. Hade jag gjort något fel? Nej, det var jag som tänkte. Aj! Vi ska alltså sätta den så, ja. Vet jag inte vad du pratar om. Ja, oj. Jag sätter den alltså likadant som träramen sitter. Ja! Bara för att den inte ska vara lika exponerad. Så lite, förstod. Väder och vind. Mm. Du förstod så lite, ja. Mm. Ja, men det är ju helt underbar. Underbar. Ja, ich heiße Britta und ich wohne in Karlsland. Karlsland? Ja, ich bin 14 Jahre alt und ich habe eine große Schlange, ja. Ja, det är precis det förstod jag. Ja, det gjorde jag. Ja, det är sånt som man får lära sig i skolan, om man får gå i skolan. En gigantisk orm har de. Ja. Men det är ju en vanlig, det är ju en sån husdjursorm, så att det är ingen snuskigt med det. Husdjursorm? Mm. Hur dängde du nu? Man kan ha ormar som husdjur. Kan man ha ormar som husdjur? Ja, det kan man. Missade jag lite här under här, kan man tänka sig att jag gjorde. Ja, du. Mm. Ska du ju fan i. Jo, jag håller på att försöka sluta, men det är inte lätt. Mm, jag vet, jag det kör med röka. Så plåster gör jag. Det är svårt ändå. Skulle jag vilja ha en liten nasseskjorta. Hej! Och till nästa FDB-avsnitt, då tänkte jag vi kunde läsa på lite om hur det funkar med det här odlingarna. Aha. För det vet inte jag riktigt. Jag har bara sett. Jag har inte... Åh! Nej! Jag har inte provat själv. Nej, att crossbreeder och så tänkte du. Ja. Mm. Ajabaja! Oj! Oj, vad har vi gjort nu? Här får man inte ha privatliv. Nej du, här är en massa saker. Nej men jag är min trappa! Den har jag tagit bort, jävlar. Ja, det är tydligt där, Bosse. Måste jag hoppa iväg och titta lite. Nej, fick inte jag dirt av dig förut? Oh, 22 stycken. Ser det allt? Undrar vad jag gjorde av dem. Gamla banan! Ja, men jag tycker det ser rätt bra ut. Ja, absolut. Fixa lite belysning och sånt där sen också. Det räcker inte riktigt det där som är där inne. Gör jag rätt nu? Säger jag och fortsätter. Jo, om du slutar dig mot en stock.
Ja, exakt. Ja, ja men då det, är det. Det är så jag alltid gör. Jag slutar alltid mot stocken. Mm, du gör det. Mm. Mm. Nej, nu blåser ja, mycket. Mobs. Ja, hur är det med mobs? Inga, nej, precis. Nej. Åh! Ja, men han kan starta om snart. Ja, det kan han få göra. Skriv det till han. Ja. Eller ska jag göra det? Ja, men nej, jag gör det. Nej, men det ser inte så jäkla litet ut nu som jag tyckte från början. Ja. Mm. Nej. Kom bort till IT mig till vårt hus. Har du en fågel? Ja. Kom titta. Kom titta. Titta på min fågel. Det ska jag säga på krogen. Kom titta på min fågel. Kom titta på min fågel. Ja, jag kommer här. Då låter det här sen. Ja, exakt. Så, ja, när jag får det är för att de klappar händerna. Ja. Ja, ja, det var ju bara en klapp. Jag tänkte resten förstår ni ju själva. Mm. Det är ju bara samma sak i tiden. Ja, det var upprepa. Ja. Sparade tid helt enkelt. Ja. Det här ser skitbra ut. Vi ser det då? Ja, jag är asimpad. Mm. Impregnerad. Mm, helt impregnerad. Nej, men det är som en liten barack. Det här blir ju... Och sen schysst belysning. Och sen gärna lite högre växter där inne. Typ majs och sånt. Ja, fast det fick coola lampor här då. Lamp! Det finns väl gamla vanliga. Mm, sådana här white lamp och sånt kanske. Mm. Fast jag hade nog... Det blir som lysrör man kan sätta i taket. Ja. Jag hade nog helst satt gröna. Eller breath lamp. Ja. För att nej, då växer inte tror jag. Nej. Okay. Det stör växningen. Ja, just det. Som man sätter fackles. Men de gröna. De gröna... Här, de här inverted... De här green, inte lime green, men green. Ja, just det. Det är ju lite så här växthus. Den är fin. Man kanske inte har gröna lampor, eller man har inte gröna lampor i ett växthus, men det känns mer växthus. Då ska vi skaffa en kaktusfarm alltså. Mm. Och då har vi en lite där borta. Jaha. Ja, ja, vad dum jag är. Ja, det har vi ju. För växer du inte, din gamla... Vi kan kolla ifall vi kan fixa det tills det är klart till nästa avsnitt. Jävla... Rubberbanan. Ja, det kan vi göra. Ja. Så hörs vi på hörs måndag. Vi på måndag. Eller, nej. Nej, det gör vi inte ens. Det är torsdag idag. Ja, dum jag. Så vi hörs imorgon på fredags Let's Playen. Ja, då ska jag visa ett hål. Kan du göra? Ska jag göra. Ja, ha så kul med det då. Ja, det ska hejdå! Jag. Hejdå. Jävla pickax funkar det. Vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.